Happy Pride! Love is love. Här är en demonstration där jag visar hur kärleken ser ut för mig som så gärna vill ha en kille. Och i många andra länder där man tyvärr inte kan visa sin kärlek öppet för sin samkönade partner. Det ger en starka känslor och visar hur mycket man vill, men inte kan, visa det öppet. Det är en stark och fin demonstration och jag vill att det förändras nu, as we're standing right here. Liksom. Det handlar inte om något annat än kärlek. Jag kan säga att jag som har erfarenhet av kärlek till båda könen, så kan jag säga att kärleken känns precis på samma sätt för en kille som det gör för en tjej. Det är precis samma kärlek som jag har för min kille, som han har för sin tjej, eller hon har för sin kille, eller hon har för sin tjej. Det känns precis på samma sätt. Det känns som att det är mest det som hatar inte förstår. Så då har jag förklarat det för er här. Det känns precis på samma sätt. Jag känner ingen skillnad alls där. Den enda skillnaden som är att kärleken ser olika ut, va? Det är bara det. Men det känns precis på samma sätt. Jag som transperson kan också säga att kärleken till mig själv känns precis på samma sätt som innan. Att jag har upptäckt vem jag är och älskar den jag är och vill vara den jag är. Och inte den ni identifierar mig som. Jag vill vara den jag identifierar mig som. Det ska jag kunna vara också, oavsett situation, land eller vem jag träffar eller vad jag är någonstans. Jag ska kunna vara accepterad för den jag är. Att vara transperson handlar bara om att jag vill vara mig själv. Så enkelt är det. Och så ska det kunna vara för alla i hela världen. För det är så ett samhälle ska se ut. Jag är transbög, pan, inter och jag älskar den jag är och killar. Jag vill förändra världen så mycket jag kan med allt det här. Så ha en kärleksfull pride och ta hand om varandra. Puss för mig. All I can do is smile. All I can do is smile. Can get you off my mind.